Okej, då får vi nästan sätta igång tycker jag. Och jag ska bara höra så att ni är med här, så att de som kommer upp liksom känner att de har ert stöd. Kan ni, varenda gång ikväll som jag säger så här, alla balla hopp, då vill jag höra folkets jubel. Ska vi se hur det låter? Alla balla hopp! Perfekt, fast lite bättre vill jag ha det. Alla balla hopp! Yes, så ska det låta. Och är ni beredda? Är första tävlande beredd trots? Det är Linda och Maria Bergström. De är 12 år och de ska komma. De är på gång där, ja. Och under tiden de kommer fram här så säger jag alla balla hopp! Wow! Hela tiden alla balla hopp! Mer idag! Hej på er! Måste jag bara fråga, det här var en jobbig mikrofon. Vill ni ha mikrofon och hålla i och sådär, så tror jag att Magnus eller någon får liksom vara lite... Åh, här kommer det lampor som lyser på er då. Är ni nervösa? Mm. Fast det ska ni inte vara, vet du. Nej, det är ju lite tävling med mest lek, eller hur? Ni ser ju likadana ut. Hur kan det komma sig till oss? Vi är tvillingar. Alltså, det är tur att inte var jag som hade en. Det skulle gå fler sådana. Ni ska... Var en grupp som heter vad då? One More Time. Den vilda ska vi sjunga. Jag vill att vi ger dem en stor applåd. Alla hopp! Precis.
Jaha, det är tänkt att hända där nere alltså. Då springer ni ner där så ska ni få lite grejer. Mikrofonerna kan jag ta. Ifall det är någon mer som vill ha. Okej, då ger vi plats för en betydligt rivigare låt faktiskt, tror jag. Det är Sebastian Johansson, 7 år, som ska komma upp och vara Scatman. En applåd och alla bara hopp! Vilken vill du ha? Du ska inte ha någon? Okej, ska vi köra direkt tycker du? Ja! Då kör vi! Scatman's World. Okej, raskt vidare till nästa gäng. Och det är en hel hög ska jag tala om. Det är Space Girls och det är Anna Holm, Linda Sjölund, Pinar Mermer, Mikael Andersson, Marie Sandberg, 12 år. Varsågoda och kom fram. Och alla balla hopp! Yay! Här ni. Vill ni ha mikrofoner och sånt där? Nej, det är så jobbigt att dansa då. Hörrni, är ni redo? Då kör vi! Tell me what you want, what you really, really want. I'll tell you what I want, what I really, really want. Don't tell me what you want, what you really, really want.
If you wanna be my lover, you gotta get with my friends. Make it last forever. Friendship never ends. If you wanna be my lover, you have got to give. Thinking it's too easy, but that's the way it is. So here's a story from A to Z. You wanna get with me, you gotta listen carefully. We got M in the place who likes it in your face. You got G like MC. Lagt ner jobb. Vilken dans! Jag hade ju förvirrat mig för länge sedan där och stått på näsan. Hörrni, nu ser jag att det är tjejer på gång här alltså. Nu ska vi få höra en sång som heter If I Could Turn Back Time. Och det är Veronica Andersson, Lina Axner, Erika Sagerland som ska komma fram här. En applåd och alla balla hopp! Men nu vänder hon. Vad är detta? Alltså, du ska ha den, ja. Ja. Vad heter, vad ska ni vara för, vad ska du vara för något? Du. Cher ska de vara. Jag tror jag vågar inte ta hit henne, hon har så höga klackar. Okej, då sätter vi igång. If I could turn back time, if I could find a way, take back those words that'll hurt you, and you'd stay. I don't know why I did the things I did. I don't know why I said the things I said. Pride's like a knife, it can cut deep inside. Words are like weapons, they wound sometimes. I didn't really mean to. I didn't want to see you go. I know I made you cry, but baby, if I could turn back time, if I could find a way, I'd take back those words that have hurt you. You'd stay. If I could reach the stars, I'd give them all. And drove it deep in my heart. You walked out that door, I swore that I didn't care. But I lost everything, darling, there and there. Too strong to tell you I was sorry. Too proud to tell you I was wrong. I know that I was blind. And darling, if I could turn back time, if I could find. Turn back time. If I could turn back time.
tjejer. Va? Det här blir inte lätt att sitta i juryn här. De är ju så duktiga allihop. Hörrni, nu ska vi ha två käcka grabbar upp på scen här. De heter Patrik Lindberg och Mattias Lekberg. Kommer de till oss? Det är de som är kung över ängarna, tror jag. Är ni redo, grabbar? Är ni redo? Då kommer drängarna! Yeah! Jag är kung över ängarna, springer utan keps och skor, dansar och tar ut svängarna, ropar glatt åt mina kor. Säg alla balla hopp. Men jag sa ju det, alla balla hopp, hör ni inte? Alla balla hopp. Ja. Ni sitter, står väl inte och sover där och glömmer bort vad vi har kommit överens om. Hör ni? Det är ett par gäng innan vi tar en liten sån här sikta mot stjärnorna paus och sådär. Nu ska vi ha fram en hel hög igen här. De är 5 och 6 år de här bara. Det här ska bli spännande. Emily Sjöström, Lisa Jansson, Lina Hansson, Sissi Gällerstedt och Linnea Strand. För dem, de ska göra en låt av Pandora som heter One of a Kind. Folkens jubel, alla bara hopp!
Är ni redo nu? Står ni rätt? Okej, då kör vi. Det här. Nu ska ni hämta grejer där så ni inte glömmer det, ja. Precis. Okej. Okay. Nu hör ni. Nu tjuter det här. Jag kan sänka mig lite då, kanske. Den. Hör ni, nu är det en grupp kvar. Hör du pruttnisse, prutta färdigt den här då. Så, tack. Vi ska ha lite rock här nu, ser jag på min lapp här. Det är så här att vi ska ha fram... Joy Tempest här, The Final Countdown, Sebastian Albinsson, 6 år. Alla balla hopp igen! Alla balla hopp! Woohoo! Är du redo? Då kör vi! Thank you.
ni hörni, nu är det så här, nu har vi faktiskt hunnit med 7 grupper, det är bara 14 kvar, alltså det går ju som hejsan det här. Som sagt, att sitta i juryn här är inte lätt alltså. Det är ju, alla är ju jätteduktiga tycker jag. Nu gör vi så här att vi tar en liten, ett litet regn eller något sånt tar vi här ser det ut som. Nu kan ni vara med så kör vi lite cola igen. Lite godisregn.